Mitt namn är Samuel och jag jobbar för telefonen av Samsung och Siv. Nu ska vi visa hur man sätter på en Invisible Shield till en Samsung Galaxy S. Först så börjar vi med det enklaste steget med att ta av plastet. När vi tar av plastet så ska vi sätta lite en spray på den som kommer med i förpackningen. Och så gör vi, ser vi till att den är riktigt ordentligt blöt. Så att den glider på mycket blöt. Och så ska vi helst ha skärmen torr. Och så lägger vi på den. Så ni märker att eftersom att skärmen är blöt så kan vi ringla in en lite sån här position som den ska vara. Så där, och sen använder vi vårt lilla fina verktyg här för att få ut vattnet samt att få den ut alla bubblor ur den. Vilket kan vara jättebra. Så kan vi använda en liten putsduk också. Ta bort vattnet så att vi ser lite vad vi gör. Så det är så viktigt att komma ihåg att låta den stå över natten. För att bubblan måste ju dra sig såklart också. Som ni ser. Perfect fit. Assembled by someone.